Okej. Okay. This is Cinnamon Challenge 2012. Okej, okay. Reglen är att man ska äta upp allt det här utan att dricka någonting eller spotta ut det. Och allt direkt ska in i munnen. Okej, okay. Vi kör på tre. Okej, okay. Ett, två, tre. Fan, det svider. Ät då, fan. 10 sekunder kvar. Goodbye, everybody.